Ja, det mest uppseendeväckande är ju egentligen att Jimmy Åkesson är den partiledare som backar mest. Samtidigt som hans parti gick fram till 18% i den senaste partisympatiundersökningen som Demoskop gjorde ungefär vid samma tid. Åkesson får sin sämsta siffra sen, jag tror det var april 2016, och det är lite grann anmärkningsvärt. Men vid sidan av det så är det naturligtvis den minskning och den tillbakagång som både Annie Lööf och Stefan Löfven redovisar jämfört med i höstas, då de båda låg betydligt över 40%. Stefan Löfven hade 44% i september. Annie Lööf hade över 40% i 7 månader i rad under förra, och nu ligger de betydligt lägre. Det är en intressant förskjutning som naturligtvis delvis beror på att Moderaterna har bytt partiledare, vilket har ökat deras partiledares förtroendesiffror, och han leder just nu. Men om vi tar då Annie Lööfs brutna uppåtgång som hon har haft, alltså är det bara på grund av partiledarbytet i Moderaterna som hon tappar, eller finns det någonting annat som kan göra att hon tappar i förtroende? Jag tror att huvudskälet är att hon hade under den sista tiden inte någon riktig konkurrens från Moderaternas ledare, trots att det partiet är det största borgerliga partiet. Det är huvudskälet, men sen kan man inte utesluta att en del borgerliga väljare börjar tvivla lite grann på hennes allianslojalitet. Hon backade från ett ursprungligt krav från hela alliansen om att Peter Hultqvist också skulle utsättas för misstroendeförklaring efter Transportstyrelseskandalen. Det backade hon från, och just nu sliter Centern med frågan om hur man ska göra med de ensamkommande barnen, som det är ju en del av dem regeringen vill att ska kunna stanna kvar. Och det är väldigt känsligt och knepigt. I grunden så vill säkert Centern att de ska få stanna kvar, men det kan lösa ett lite förtroendeproblem med alliansen, där i varje fall Moderaterna och Kristdemokraterna inte vill bevilja den slags amnesti det handlar om. Om vi ska kolla lite närmare då på statsminister Stefan Löfven, som du sa, så tappar han ju då mer än Kristersson i den här mätningen. Och som du sköter upp i din krönika, så gjorde också Sveriges Radio, eller Novus gjorde en undersökning åt Sveriges Radio som handlade om statsrådens förtroende, och där toppar inte ens Stefan Löfven det i sin egen regering. Alltså, vad innebär det här för Stefan Löfven? Ja, alltså det är uppenbart att Stefan Löfven nog tippar utan att ha kunnat gå tillbaka i historien. Men jag tippar att Stefan Löfven är den statsminister som vi haft senare tid som har störst problem med förtroendet. Han hamnar då i den här Novus-undersökningen beroende lite grann på hur man räknar. På andra plats efter Margot Wallström, om man bara räknar de som har mycket eller ganska stort förtroende. Men däremot om man räknar in då de som har litet förtroende för honom, hamnar först på 7:e plats. Det är alltså 6 andra statsråd som väljarna då har större förtroende med den definitionen. Och det är, tycker jag, borde vara alarmerande för en statsminister.